Rätt svar är flera egentligen. Dels tror jag det har att göra med att den svenska gårdstomten hade skägg oftast när han avbildades. Ett annat svar är att den medeltida martyren och legenden Sankt Nikolaus ofta avbildades med skägg. Det är han som sen blev våran jultomte. Och sen tror jag också att skägg har att göra med att det signalerar manlighet och trygghet och visdom.